Hej och god morgon och välkomna till en ny vlogg. Jag hade värsta väckningen idag för jag hade sagt till Sebbe att han skulle väcka mig. Och så var han jättejobbig. Han typ kittlar mig under fötterna. Han kommer lös på mig med mobilen. Typ drog av mig täcket och skit, så jag var skitarg på honom. För jag hatar när man blir väckt på det sättet. Jag är lite stressad. Alltså jag hade så mycket teknikstrul igår. Ja, alltså det är inte ens roligt. Så jag hann inte med allting jag skulle göra igår. Alltså jag hann knappt ens få upp vloggen som ska upp idag. Alltså jag kunde precis ladda upp den. Så att den laddade upp under natten. Och den blev faktiskt uppladdad för att jag hade försökt typ 5 gånger innan. Jag brukar ändå hinna med att redigera och ladda upp liksom 3 vloggar. När jag har min redigeringsdag. Och jag hann inte ens fixa allting till en vlogg. Så idag så måste jag tyvärr sitta lite vid datorn och redigera och fixa lite med allt annat runt omkring där. Jag försöker att liksom de dagarna när jag vloggar så gör jag inget sånt. Alltså det är inte så kul att titta på liksom. Jag brukar då hellre ha en redigeringsdag i veckan där jag då redigerar liksom 3 videos. Och så tar det liksom 16 timmar och sen så är jag färdig med det. Men då är det liksom jag som bara sitter där. Hela tiden konstant. Just för att det är svårt för mig att göra annat. Jag kan ju liksom inte göra annat under tiden. Och det är väldigt tråkigt att se på en vlogg. Men idag så måste jag tyvärr sitta lite vid datorn. För som sagt, alltså jag hann ingenting igår. Jag behöver lite kaffe innan jag sätter mig och redigerar. Där får ni sitta. Jag tänkte att jag ska brygga lite mer kaffe än vad jag vanligtvis brukar göra. För jag brukar liksom bara göra så här till en kopp. Men på den senaste tiden så har jag bara druckit iskaffe. Jag har inte druckit varmt kaffe på jättelänge faktiskt. Eller jättelänge. En vecka typ. Jag tänkte att jag skulle göra en del. Hälla över min flaska och ha i kylskåpet. För då är det mycket lättare att bara slänga ihop drickan på morgonen. Kaffet är nästan slut. Det är inte mycket kvar, jag behöver köpa det idag. Oj shit, slog nästan sönder skålen. Cirka 3 timmar senare och jag är nästan helt färdig. Jag behöver bara kolla igenom vloggen en gång innan jag exporterar den. Och sen ska jag ladda upp och göra lite länkar och sådana saker. Så kanske 1 timme till, men jag måste verkligen äta lunch nu. Kom då! Hoppa!
Du får hoppa lite. Hej. Hej katten. Hej. Nu kan du sitta där. Du kan sitta här. Eller på den sidan om du vill. Så kan jag sminka dig också. Ska du ha highlighter? Ska Selma ha highlighter? Ska du ha highlighter? Highlighter på nosen. Alltså nu tycker jag faktiskt att det får ta och bli typ mars månad, för jag är så trött på det här mörkret. Alltså jag tycker verkligen att januari och februari är de sämsta månaderna på hela året. Alltså det är verkligen så här. Det är liksom, det händer ingenting kul, det är mörkt, det är grått, det regnar, det är liksom pissväder hela tiden. Jag längtar så himla mycket efter bara lite ljus om dagen. För alltså det blir inte ljust. Jag känner bara så här att man vaknar liksom inte, utan kroppen tror ju typ att det är natt dygnet om. För man får ju aldrig den här känslan av att det har, nu har det blivit dag. För det är liksom så här mörkt konstant. Så jag längtar så mycket till våren. Och tänk bara så här. Om några månader kommer man kunna gå ut på en promenad utan att behöva ha vinterjacka på sig. Alltså, åh. Jag längtar så mycket. I'll be fired. I thought that you would like it. It was a little much, Andy. Santas. The crack HR rep that you request. What are you doing at my desk? Idag så ska jag handla. Jag ska veckohandla. Typ veckohandla. Men den här gången så blir det ganska mycket jag ska handla. Det var ganska mycket som fanns på typ så här extra pris och sånt. Och när jag ser sådana erbjudanden så brukar jag passa på. För då kan man köpa på sig när det är billigare. Och frysa in och sånt här, så har man det senare. Så behöver jag liksom inte handla så mycket grejer de kommande veckorna. Och en sak som är skitbra på ICA, det är att emellanåt så får man så här gratisvaror. Och en sak som jag har märkt, det är att man kan ta av alla gratisvarorna. För jag trodde bara det var så här, man fick välja en sak av alla gratis grejerna. Men sen så testade jag och Sebbe att ta flera saker. Och man kan göra det. Så nu tar jag av alla gratis grejerna man har. Och det som var gratis den här omgången, det är pizzadeg och pizzasås. Så jag tänkte vi ska äta hemmagjord pizza imorgon. Men nu i helgen så ska jag och Sebbe på bio tillsammans med Sebbes syster och hennes kille. Så de kommer hit. Och då ska vi bjuda på mat, och jag har tänkt att vi ska bjuda på burgare. Och sen så ska vi också bjuda på frukost dagen efter. För typ så här, varje gång de har varit här och de sover över, så har vi typ aldrig frukost. För att vi brukar inte ha frukost hemma, för Sebbe äter inte frukost. Och jag äter liksom bara så här ägg till frukost i vanliga fall. Så vi har typ ingenting. Så blir, och jag, alltså jag skäms varenda gång. Så bara, ni får rostad macka. Och så typ slänger vi fram en så här 2 liters förpackning med yoghurtsylt. För det är typ det enda vi har som pålägg. Och varenda gång så är det så. Så känner jag mig så dålig liksom. Att vi inte ger dem ordentlig mat. Så jag tänkte jag ska köpa lite frukost. Så att vi faktiskt kan bjuda på någonting. Ifall ni har missat detta eller inte tittat på en vlogg av mig innan, så äter vi ju liksom samma sak nästan hela veckan. Vi har nu på senaste tiden gjort så här att vi äter någonting lite mer speciellt på helgen. Så att vi äter typ fredag, lördag, söndag, eller bara fredag, lördag. Att vi äter någonting typ lite finare eller någonting som vi så här verkligen är sugna på. Men annars så äter vi i princip samma mat i typ 7 dagar i rad. Så jag lagar allting på söndagen liksom, och sen så har vi matlådor. Och ja, det är liksom bara för att ett, kostnad. Det är så mycket billigare att göra, så vi hade inte haft råd att äta massa olika maträtter ofta liksom. Det går inte ihop med vår budget.
2. Jag har inte tid och jag har inte energi att stå och laga mat dagligen. Det är heller ingenting Sebbe vill göra liksom. Så det här funkar skitbra för oss och det är också ett enkelt sätt att liksom alltid ha bra och nyttig mat hemma. Så man bara kan liksom värma upp. Så att man inte så här känner bara, jag orkar inte. Och så behöver man kanske äta någonting som kanske inte är det bästa. Jag älskar verkligen att göra matlådor för det är, alltså det underlättar livet så himla mycket. Så nästa vecka då, till lunch så ska jag äta linssoppa. Och så hade jag tänkt ha en baguette till. Så jag tänkte köpa så här frusna baguetter. Som man kan värma upp i ugnen bara och ha till. Sebbe ska äta lövbiffspasta. Han skickade en TikTok till mig på ett recept som han tyckte såg gott ut. Så jag ska försöka göra något liknande. Sen till middag så ska vi ha taco. Alltså både jag och Sebbe var så sugna på taco. Då kommer vi blanda lite. Vissa dagar kommer vi äta med tortillabröd. Och vissa dagar så kommer Sebbe ska äta typ såhär nachotallrik. Och jag har tänkt att jag bara ska äta det här tacoköttet med en sallad. Så det är planerna inför kommande vecka. Inköpslistan gör jag alltid anteckningar på mobilen eller på datorn. Jag tycker det är lätt att spara. Och en sak som jag brukar göra, det är att jag lägger liksom sakerna i ordning utefter hur det ser ut i butiken. Jag brukar alltid glömma någonting, även fast jag gör så här. Om allting ligger hull om buller så glömmer jag ännu mer saker. Så jag försöker att så här gå i rätt ordning så att man liksom inte behöver gå tillbaka flera avdelningar för man kommer på, fan, brödet, och så är det i början av affären och så måste man gå hela vägen tillbaka. Det underlättar jättemycket att bara ha gjort det i förväg. Sen en sak som jag också brukar göra när jag skriver den här listan, det är om jag har sett om där är något erbjudande, så brukar jag skriva det efter. Till exempel som jag skrivit krossade tomater 3 för 20, för att det var ett erbjudande så att jag vet att det finns, så att jag väljer den sorten som är på erbjudande. Och att jag också kommer ihåg att jag kan ta 3 av dem för att det blir billigare. Eller till exempel jag skrev blodapelsinnät 20 kronor för att det var extra pris på det den här veckan. Så att jag tar rätt sort och sånt här så att jag inte behöver betala mer för någonting än vad jag behöver. Jag glömmer bort sånt så lätt så jag behöver skriva ner det om jag har sett det. Hela listan är helt färdig. Jag tänkte att jag ska köra och handla typ vid 7-8 tiden. För jag har inte tillgång till bilen nu under dagen. Annars hade jag gärna kört och handlat typ tidigare på morgonen. Men om jag inte har möjlighet till det så brukar jag faktiskt försöka handla sent på kvällen. För att handla typ mellan, vad ska man säga, typ 4 och 7. Den tiden däremellan är hemskt att vara i affären. För då är alla i affären. Men där vi åt och fram tills de stänger vid 10, så är det oftast inte så mycket folk i affären. Jag försöker ta och handla när jag vet att det inte är mycket folk i affären. För jag hatar alltså platser med mycket folk. Det är bara jättejobbigt. Och jag blir helt jävla överstimulerad och får typ ett utbrott. Så jag väljer att handla när jag vet att det inte är så mycket folk. Bara för att underlätta, och det är också lättare att liksom hitta saker. För det står inte fullt med folk i vägen och såna här grejer. Jag är jättetaggad på hemgjorda bullar. Nej. Men då ska vi inte ha pommes eller? Nej. Jo. Ska vi med? Ja. Irina? Nej, alltså köp färdiga först. Ja. Nu ska jag faktiskt ta och sätta mig vid datorn och spela lite Sims. Jag är så taggad för att jag har sett massa typ videos och sånt där på YouTube för att det ska snart släppas lite nya grejer. Och så fick jag så här jättesug på att spela igen. Alltså nu så börjar jag ju bli skittrött. Så jag tänker att jag ska ge mig till affären. Klockan är typ 7:30 nu. Jag ska bara ta på lite på läpparna. Gud, vad tror jag idag? Kolla. Min hud håller på att dö typ. Alltså jag hade velat ha så här en perfekt
lite mörkare nudfärgad läpppenna. För jag tycker den här är lite, jag vet inte, lite för röd. Alltså jag hade verkligen behövt tvätta håret idag. Men alltså jag hinner inte. Nu ska jag åka handla. Det kommer typ ta en timme. Det blir alldeles så sent att duscha. Så jag får ha fettigt hår imorgon. Jättefettigt hår. Så jag får sätta upp det på några jävla vänster. Men så här. Alltså ni ser det så här. Äckligt delar sig för att det är så himla fettigt. Skitsamma. Nu sticker vi till Ica Maxi. Jag fick parkera sjukt långt bort. Så nu har jag en sån här liten paus med mina tre jättetunga påsar. Så har jag en liten bit kvar. Jag ska gå. Den här shoppingen blev väldigt dyr. Men det här blir väldigt mycket mer än en veckohandling. Det här blir faktiskt en riktig stor handling. Jag köpte aceton bland annat. Jag köpte mycket sådana saker som vi vanligtvis inte brukar köpa. Mycket kött. Det brukar vi ju typ aldrig ha. Det är bara Sebbe som äter det ibland. Ja, lite så här grejer som tagit slut liksom. Typ som kaffe. Bråstyrt är ju det. Buljong och sådana saker. Sånt som man inte köper lika ofta. Men jag ska visa er allt. Här har vi gottebordet. Så vi har tomat, lök, pastonacka, potatis, banan, två gurkor, två olika sallader. Vi kan ta det frysta för jag måste lägga in det. Pommes, vetestrimlor, majs, sojafärs. Sen så köpte jag sån här sån här småbröd som jag tänkte att vi ska ha till frukost som man kan bara tillaga i ugnen. Så två förpackningar med sådana. Det här var någon annan sort. Hamburgerbröd, baguetter. Här var den gratis pizzadegen. Och gratis pizzasås. Blodapelsin. Jordnötter. Ost. De här kostar 10 kronor. Så jag köpte de här till mig själv. Som ett litet treat. Alltså jag gillar inte energidricka egentligen. Men de här Red Bullsen är så jävla goda. Jag blev riktigt förvånad över att jag tyckte det. Men alltså jag tycker de är skitgoda. Jag köpte love beef. Och två förpackningar med fläskfärs. Vi har pasta. Två förpackningar med ägg. Sluta lek med tomaten då men. Hallå. Hallå. Det där är mat. Jävla kattjävel. Pizza topping. Kaffe. Crème fraîche. 15 ton oliver. 3 i mat. Tortilla. I kaffe. Jag ska testa den där från Lighten. Jag har inte smakat den. Buljong. Hamburgerost. De här var på extra pris. Jag tänkte testa. Kokt medvost. Philadelphia. Pesto. Krossad tomat. Olja. Rött matlagningsvin. Och hamburgardressing. Alltså jag orkar knappt hålla upp kameran ens. Sen jag bar upp de där jävla påsarna. Jag blir så arg också för att det var en parkeringsplats mycket, mycket närmare. Och så är jag liksom en vänzon så jag körde in och skulle vända på vänzonen för jag hade någon bakom mig. Skulle jag ju köra tillbaks och då parkerar jag i den fickan. Men då kör han typ upp på trottoaren och vänder och kör före mig och tar den parkeringen. Och då var det inga parkeringar kvar så då fick jag ställa mig en ganska bra bit ifrån vår lägenhet. Jag var ganska arg över det för liksom jag hade tre jättetunga påsar. Som hade varit jättejobbigt att bära från det första stället men nu behövde jag gå ännu längre. Och det var så fult att han liksom bara så här körde upp på trottoaren, höll på att välta hela kvarteret bara för att han skulle få den jävla parkeringsplatsen. Jävla fit kuk. Ska vi ta och testa den här Fun Light Pink Lemonade. Nu är mitt glas lite skitigt. Jag har haft det här hela dagen men ja, man orkar ju inte diska allt för ofta. Det kanske var lite mycket. Det luktar gott.
skål. Ja, men den får helt klart godkänt. Jag är lite så osäker på vad lemonad faktiskt smakar. Men den har lite sån här, typ lite citronsmak i sig lite. Jag tycker att så här, Fun Light är verkligen så här hit eller miss. Vissa är jättegoda, men vissa smakar bara sötningsmedel. De smakerna som jag tycker om, Cloudy Apple, den här tycker jag är skitgod. Tropical Yuzu, eller vad det står. Jag vet inte riktigt. Den här i alla fall. Och sen den här Pink Lemonade var faktiskt också jättegod. När jag är på Maxi själv, och inte Sebbe med, så brukar jag gå och kolla på så här allt som finns där. Jag älskar Maxi på det sättet, för alltså de har allt. Och de har oftast alltså så här saker som man inte förväntar sig att man skulle kunna hitta på Maxi. Alltså typ om man går runt bland deras så här inredningssaker, kökssaker och sånt. Alltså där är hur mycket som helst som är hur fint som helst. Och jag kollade på kläder nu när jag var där och det var jättemycket som var fint. Och de hade massa så här mjukiskläder. Så jag vet inte om man kanske ska, alltså både jag och Sebbe behöver det, och vi kanske ska köpa det där. Vi ska visserligen till lager 157 imorgon och se vad de har där. Så vi får se lite vad vi köper. Men sen den där fluffiga typ tröjan, jackan som jag filmade. Jag vill ha den. Alltså jag tyckte den var jättefin och den var så len och mjuk. Och jag, alltså perfekt i vår. Jag måste säga det att... Alltså man kan hitta sjukt bra grejer på Maxi. Jag vet det förr också. När jag bodde hemma. Så brukade jag och Hebbe så här gå ner till Maxi. På kvällarna. Alltså så här ganska ofta. Och gå in på Maxi och bara gå och kolla på allting. Och både jag och Hebbe har ändå fundat ganska mycket bra typ kläder och sånt här på Maxi. Och inredningssaker. Och nu har jag inte så jättebra koll på hur Maxi i Trelleborg ser ut nu för tiden. För det är typ 6 år sedan jag flyttade därifrån. Men förr i alla fall så hade de så jävla mycket saker. Alltså deras så här avdelning med saker som inte var mat var ju typ nästan större än maten. Så är det inte här i Helsingborg. Jag har faktiskt ganska litet utbud på så här annat skit som man kanske inte köper på Maxi. Men jag vet i Trelleborg förr så var det så mycket saker. Och alltså man kunde gå där hur länge som helst. Som för 1000 år sedan när det var Sims 2 som liksom var den stora grejen. Jag köpte typ alla mina expansionspaket och såna här saker på Maxi. Jag gillar inte riktigt de här lösögonfransarna jag hade idag. Fan, jag glömde ta ut mina linser. Jag tyckte de var lite väl, alltså. Det är inte så att jag tycker att de är för långa, men jag tycker typ att de såg alldeles för onaturliga ut. Och jag har ingen aning om vad det är för fransar, för att jag har den här lilla skålen här. Så med smycke och lösögonfransar och sånt som jag har haft på mig, jag tar av mig det och så lägger jag här i skålen. Och så har man ingen aning om vad där finns. Så då kan man hitta lite så här små grejer om man letar runt. Och det var där jag hittade fransarna. Det vill inte av. Jag har för mig att jag berättade innan idag att vi ska på bio i helgen. Men jag sa inte vad vi skulle se. Så vi ska gå och se Avatar. Jag följer egentligen med bara för att jag inte har något bättre för mig. Jag såg den första Avatar-filmen när den kom ut. Tyckte inte den var bra. Sen så såg jag och Sebbe den igen förra året. För att han tvingade mig för att han ville se den. Tyckte inte den var bra då heller. Så jag är liksom inte så här taggad på att se den liksom. Det är inget så här. Jag har inte gått och längtat efter att 2 år skulle komma ut. Alltså den största anledningen egentligen till att jag följer med. Det är att jag vill äta biosnacks. Mys pyjamasen är på. Alltså det här är min favorit pyjamas av alla mina pyjamasar. Av alla mina 2 pyjamasar typ. Men alltså den är bara så himla skön. Alltså så himla mjuk och den sitter skönt och är jättebekväm. Jag älskar den. Hur skönt ska det inte bli att hoppa ner här i den här nybäddade sängen? Vi började kolla på Sopranos för ett tag sedan.
Och båda två tycker faktiskt det är bra. Det är inte så ofta vi hittar serier och filmer som vi båda gillar. Den här har vi tyckt om. Men vi ska se på det här. Sen ska vi sova. Jag hoppas ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då!